Varför gör du så det, Stina? Så laga sönder den där knappen, vet du det? Nej, jag stampar på så mycket så att jag sjunker ner. Sjunker ner. Kai miso. Mamma Pippi. Mamma Pippi singit. Puust foten, Juha. Mamma Pippi singit. Just vad jag håller på. Han ska ut. Ska ha någonstans sen nu. Tyckte att det var stor. Så han har skilt. Så bara sen normalt färg. Sparkarna mycket talar med ultra. Så man henne men på CTG så syns det ju.